Tack så mycket. Brexit är en av punkterna idag och det för mig osökt in på budgeten där man totalt ignorerar inkomstbortfallet som uppstår när Storbritannien lämnar detta huset. Istället ska högre avgifter tas ut från kvarvarande medlemsländer och egna inkomster ska skapas i form av tullar och dylikt. För Sverige föreslås en höjning med 15 miljarder svenska kronor. Låt mig vara mycket tydlig när jag nu säger att svenska skattebetalare är inte intresserade av att betala ytterligare avgifter till detta hus. Vi kräver att EU tar ansvar för skattebetalarnas pengar och vi kräver att ni tar hänsyn till inkomstbortfallet som uppstår när Storbritannien lämnar. Görs inte det är det svenska regeringens skyldighet och ansvar inför svenska folket att begära en omförhandling av avtalet då vi nu mest blir utnyttjade som en kassako av EU. Tack. Thank you. Tack, Lundgren. Kan ni acceptera ett blått kort från fru Grappini? Kan ni acceptera en fråga? Varsågod från kabinen 30 sekunder. Tack så mycket. Kära kollega, ni säger i ett inlägg att vi efter Brexit får en minskad budget. Det stämmer. Ni sa att det krävs att vissa ska då bidra mer. Tror ni inte att kommissionen borde hitta andra resurser istället, andra egna medel för att öka budgeten med tanke på Brexit? Jag tänker på moms och annat. Tack för frågan. Nej, det anser jag inte. Vad det gäller moms och skatter så är det en klar och tydlig nationell kompetens. Det är ingenting som ska ligga på detta huset. Och EU ska inte ens söka möjligheterna att ha egna inkomstkällor. EU ska förhålla sig till de pengarna de får in via medlemsavgifterna. Och vad det gäller Sveriges fall har vi alltid varit en nettobetalare och jag anser inte vi får ut vad vi ska av det avtalet och därför bör det omförhandlas. Tack.